välkomna tillbaka igen. Ja, jag läser ju fortfarande här. Låt mig ställa undan min beta. Åh, nej, inte den här. Jag menar ju den här. När tredje ljuset brinner minskar dess entalpi. DH är TDS plus VDP. Och dess temperatur har dimension stora fi. Nej! Det är tätta! Jag har planen! Okej. Hej! Hej! Hur mår du? Jo, jag känner mig lite trött. Ja. Vill du? Jag är klar. Men Oskar, vi behöver en riktig plan. Men Oskar, vad gör du nu? Jag tänker. Men Oskar, du måste ju tänka utanför lådan. Okej då. Nu har vi massa idéer. Men Thomas, vad var bollen för? Nej, men den var bara för skojs skull.
vet vi när han är fast? När bilen kommer! Vi har tagit honom! Bästa fällan vi någonsin byggt! Ska vi se vem det är? Men vad gör vi nu då? Ja, men hörni, vänta på mig. Jag glömde en grej där uppe. Jag trodde verkligen vi skulle fånga honom den här gången. Han är så himla lurig. Utan vidare. Ja, nu har vi avslöjat vem tjuven är. Beviset lämnar vi som övning till nästa avsnitt. Hallå!